ligga och så flyttar man och byter. Så gör lite skillnad på skängen. Nu har jag bytt lite etta på henne igår. Bra. Det blir nog ännu känsligare. Vänstra skängen in till. Bra. Bra. Jättefin ser jag. Och så tar du lite trav igen tycker jag. Där, fin övergång. Så känn lite på traven nu. Där, så rund i nacken. Fortsätt rid henne där tills hon är rund i nacken. Ja, precis som du gjorde i uppvärmning, men du får in det backen ner tempot. Samma tempo, kom. Lite mer bak, gå på lite med spöd i bakben en gång. Säg till henne en gång. Så nu lilla gumman, nu går du. Så ja. Jag kommer bli hur bra som helst. Super i formen. Mellantrav på långsidan. Känner du hålla ihop när du kan säga? Ja. Ingen unga har man fått den. Ingen unga har man fått den. Ja, jag vet inte. Det är hon jättefin, Nathalie. Det är helt strålande ut. Det är bra form, det är bra fart.